Här efterfrågas vilket värde den här differenskvoten får. och För att veta värdet så måste vi knappa in på räknedosan, den här kvoten. då. Och Här så ser jag i täljaren har jag två stycken termer. Så då får jag sätta parentes runt den här täljaren. Så jag börjar med det. Parentes 5,01. Sen ska det upphöjas till 2 minus 5. Upphöjt till 2, sen är täljaren slut. Då får jag ta slut parentes och så sen delar jag med 0,01 här. Och då får jag 10,01. Så den här differenskvoten får värdet 10,01.